Ingen. Var. Sen. Ingen. Var. Sen. Ingen. Var. Sen. Är du inte ledig ikväll? Är du inte ledig ikväll? Är du inte ledig ikväll? Stor eller liten? Stor eller liten? Stor eller liten? Tom kände sig väldigt trött. Tom kände sig väldigt trött. Tom kände sig väldigt trött. Jag är med honom. Jag är med honom. Jag är med honom. Det var din idé. Det var din idé. Det var din idé. Kom lite närmare. Kom lite närmare. Kom lite närmare. Se en kattunge. Se en kattunge. Se en kattunge. Jag behöver ett stoppur. Jag behöver ett stoppur. Jag behöver ett stoppur. Vi gör ofta misstag. Vi gör ofta misstag. Vi gör ofta misstag. Det räcker inte riktigt. Räcker inte riktigt. Det räcker inte riktigt. Jag har aldrig varit överviktig. Jag har aldrig varit överviktig. Jag har aldrig varit överviktig.
Du litade aldrig på mig. Du litade aldrig på mig. Du litade aldrig på mig. Jag är inte överdrivet orolig. Jag är inte överdrivet orolig. Jag är inte överdrivet orolig. Är tom redo. Är tom redo. Är tom redo. Ja, åt osten. Ja, åt osten. Ja, åt osten. Toms farfar var analfabet. Toms farfar var analfabet. Toms farfar var analfabet. Vilket lyckligt sammanträffande. Vilket lyckligt sammanträffande. Vilket lyckligt sammanträffande. Sommaren har tagit slut. Sommaren har tagit slut. Sommaren har tagit slut. Håll linjen. Håll linjen. Håll linjen. Han respekterar sin får. Han respekterar sin får. Han respekterar sin får. Är du arg? Är du arg? Är du arg? Du ser dum ut. Du ser dum ut. Du ser dum ut. Dörren ville inte öppnas. Dörren ville inte öppnas. Dörren ville inte öppnas. Ingen
lever för evigt. Ingen lever för evigt. Ingen lever för evigt. Till och med tom var förbryllad. Till och med tom var förbryllad. Till och med tom var förbryllad. Tom var ganska arg. Tom var ganska arg. Tom var ganska arg. Hon är diskret. Hon är diskret. Hon är diskret. Jag är förvirrad och frustrerad. Jag är förvirrad och frustrerad. Jag är förvirrad och frustrerad. Den har romanen tråkar ut mig. Den har romanen tråkar ut mig. Den har romanen tråkar ut mig. Varför skrattar de? Varför skrattar de? Varför skrattar de? Låste du det? Låste du det? Låste du det? Han bor i Cardiff. Han bor i Cardiff. Han bor i Cardiff. Vem går där? Vem går där? Vem går där? Alla klarade sig från skador. Alla klarade sig från skador. Alla klarade sig från skador. Tom bor hos oss. Tom bor hos oss.
Tom bor hos oss. Ja, litar på Tom. Ja, litar på Tom. Ja, litar på Tom. Det var imponerande. Det var imponerande. Det var imponerande. Du är en snäll person. Du är en snäll person. Du är en snäll person. Jag är trött på backgammon. Jag är trött på backgammon. Jag är trött på backgammon. Vi är Toms föräldrar. Vi är Toms föräldrar. Vi är Toms föräldrar. Vi blev bestulna. Vi blev bestulna. Vi blev bestulna. Du vet, det är intressant. Du vet, det är intressant. Du vet, det är intressant. Du kommer att tacka mig. Du kommer att tacka mig. Du kommer att tacka mig. Tom blinkade med ögonen. Tom blinkade med ögonen. Tom blinkade med ögonen. Jag tror att det är korrekt. Jag tror att det är korrekt. Jag tror att det är korrekt. Vi är omringade av polis. Vi är omringade av polis. Vi är omringade av polis. Jag lagar
Inte bra. Ja, lagar. Inte bra. Ja, lagar. Inte bra. Ingen kan motstå. Ingen kan motstå. Ingen kan motstå. Tom citerar ofta Shakespeare. Tom citerar ofta Shakespeare. Tom citerar ofta Shakespeare. Ta det du gillar. Ta det du gillar. Ta det du gillar. Tom är rik. Tom är rik. Tom är rik. Han är galen i fotboll. Han är galen i fotboll. Han är galen i fotboll. Tom levererar pizzor. Tom levererar pizzor. Tom levererar pizzor. De pratar om dig. De pratar om dig. De pratar om dig. Jag tror att det fungerar. Jag tror att det fungerar. Jag tror att det fungerar. Tom har lämnat oss. Tom har lämnat oss. Tom har lämnat oss. Det har är ditt sovrum. Det har är ditt sovrum. Det har är ditt sovrum. Flygplan är dyra. Flygplan är dyra. Flygplan är dyra. Vågorna är höga.
Vågorna är höga. Vågorna är höga.